Så Mrs. Bowles har gått ut och skaffat hem något gott till lunchen. Just det. Dessvärre har vi nog gett oss av då. Jaså? Du vet den här flickan? Vilken flicka? Hon hade mardrömmar i natt. Det var inte mardrömmar. Inte? Nej, sa jag. Hur vet du det? Jag gick inte upp. Jag gick och sov bara med henne. Det visste jag inte. Det får vara hur du vill med ditt vetande, men i alla fall vad som hände. Ja, men vad var det som hände? Ingenting. Ingenting alls. Hon höll bara på med lite allsång. Allsång? Ja, visst. Ni vet ju, flickor brukar sjunga. Hon sjung. Vad hände sen? Jag stämde in. Vi sjöng en låta tillsammans. Jo då. Några av de gamla sångerna och sen sussade hon. Ja, ska vi se hur det står till ute i Ätlandet så länge? Så länge? Medan vi väntar. Vadå väntar? Ska ni inte gå tillbaka till stranden? Nej, inte ännu. Men ropa på mig om han kommer ner. Ja, vill ni göra det, Mr. Bowles? Det kommer att vara överfullt med människor på stranden idag, en sån här dag. Va? Det kan vi slå i backen på. Bilstolarna, är de klara? Ja, jag ställer fram allesammans i morse. Biljetterna då? Vi ska sköta biljetterna. Det ordnar sig. Oroa dig inte för den saken. Jag sköter det. Ja, det är klart. Ja då. Sluta med det där. Varför håller du på så där hela tiden? Det är barnsligt, meningslöst, fullkomligt idiotiskt. Vad är det med dig då? Frågor, bara frågor. Sluta upp med att fråga så mycket. Vem tror du att jag är? Nå? Nå? Ska vi vänta eller ska vi gå och hämta honom? Vill du gå och hämta honom? Kan vi inte göra få ett slut på det här så att vi kan ge oss iväg? Kan vi inte få det understäcket så att vi kan försvinna? Få slut på det hela. Sätta punkt för den här jävla historien. Kan vi inte stöka undan det hela så vi kan försvinna? Ska jag gå upp? Pratt. Sammy. Vad var det du kallade mig? Kalla mig inte det! Kalla mig aldrig det! Jag bara frågade. På hedersord, jag bara frågade. Vad var det du frågade? Ska jag gå upp? Upp! Jag tror inte du tänkte gå dit upp igen. Vem har sagt det? Du sa det. Det har jag aldrig sagt. Inte det. Vem har sagt det? Det har jag aldrig sagt. Jag ska gå upp dit nu. Vänta inte. Kom hit. Titta i min mun. Titta ordentligt. Förstår ni vad jag menar? Förstår du? Jag har aldrig tappat några tänder. Inte sedan jag föddes. Ingenting har förändrats. Och det är därför jag har nått min ställning, Markhen. För jag har alltid varit pigg som en mört. Hela mitt liv har jag sagt, hugg i bara. Och var alltid renhårig. Hedra din fader och din moder. Släktkänsla, förstår du. Håll det till dig, Markhen, så gör du inte fel. Du tror visst att det de kallar en self-made man. Inte alls. Och ta inte några onödiga risker. För då kommer du upptäcka att det jag säger är sant. För jag tror att världen... För jag tror att världen... Sätt dig hemma, Karen. Sitt så jag kan se dig. Min far sa så här till mig. Benny, kom hit. Det var när han var döende. Jag knäböjde vid hans sida, dag och natt. Glöm Benny, sa han, och låt leva. Ja, pappa. Gå hem till din fru. Håll ögonen på det vulgära. Och glöm aldrig, aldrig din familj. För den utgör din fasta grund. Din grundlag och basen för allting. Och skulle du någon gång råka i besvärligheter så ordnar farbror Barney upp det åt dig. Jag böjde knä. Jag svor vid Bibeln. Och jag visste vilket ord det var jag skulle komma ihåg. Respekt! För det förstår man kan. Seamus. Vem var före din far? Hans far. Och vem var före honom? Före honom? Vem var före din fars far, om inte din fars fars mor? Din urfarmor!
Så nu förstår du kanske varför något som ställning för mig kan, va? Jag har alltid varit pigg som en mörk. Vad var det där? Vadå? Ett ljud. Ett konstigt, jag hörde något. Vad var det? Ett ljud, ett konstigt ljud. Det var du själv. Jag? Visst. Jag så hörde du det också. Ja, det gjorde jag. Ja, vad var du gjorde? Du liksom visslade till på något sätt. Fortsätt, fortsätt. Jag har faktiskt fått lite luft. Skeden, håll med dig i sked. Ja. Undersök mig, här. Perfekt kondition. Menar du verkligen det? Menar fan, ja. Menar fan, kan jag få nytt bara luft? Blås in i munnen på mig. Just det, nu är vi klara. Ett ögonblick bara, ett ögonblick. Har du packat allting? Det har jag. Muskelsträckaren? Ja. Får den? Nu? Ja, genast.